1545 eller 1464 eller 1462. På Emils lastbil får man lasta högst 1,2 ton. Hur många järnrör kan Emil lasta om varje rör väger 13,7 kilogram? Så hur många? 1,2 kan vi börja med den, ton. Och det är motsvarar per kilo, per ton är 1000 kilogram. Så det måste vara 1200 kilogram. Får man lasta. 13,7 så har vi 1200 dividerat med 13,7. 1200 dividerat med 13,7. Så har vi 87 ungefär här. 87,59, den som vi får stycken. Men vi får inte ha decimaler här, så vi måste skriva 87 stycken järnrör bara.